Nu är det dags att titta till vilka det är som håller i det här. Det är Martin Hansson som är huvuddomare. Han vet ni är från Holmsjö. Fredrik Nilsson, Joakim Flink är assisterande domare. Och vi kan väl lika gärna ta med fjärde domare. Det är Fredrik Klitta. Eller vad säger jag? Han heter Fredrik Klitte. Jag ber om ursäkt, Fredrik. Oj. Ja. Men så trevligt stämning det är på Malmö stadion. Ja, då lägger vi fokus på fotboll. De här lagen har mötts. Jag får nog lugna mig lite grann. Jag ber om ursäkt för det. Nu tar de här bilderna så länge.